Ja. Ser du något nu? Ja, det är god väder idag. Ett vanligt förekommande fenomen när vi trotsar vädret är att de filmiska och somliga tagningarna på solnedgångar, vakande fiskar, byts ut mot att mina vänner fyller ut de grådassiga och blöta tagningarna med en enkel kommentar om att det regnar och gestikulerar kort och koncis med en tumme upp i äkta norrländsk anda. Hur många ombyter sen? Vi har hittat en pool som är väldigt fin. Den är bra på hösten, men för att den ska vara bra så måste det regna riktigt ordentligt innan vi åker dit. Men när vi har haft tur med vädret, eller otur med vädret, har det varit extremt bra fiske. Så nu hade vi ett sånt skyfall i slutet av sommaren. Och då tänkte vi, undrar om vi kan få det här på film, det här fisket. Så det är liksom historien. Några godkända uppvärmningskass dröjde inte så länge innan det gungade till i spöet. Jävla vad stark han var. Alltså. Ja, vilken jävla kom. Ja. Och det är vild lax. Med vetskapen att det finns ännu större bruna laxar i älven så blev det en snabb release. Albin är live i buskarna. Med teknologins fina medel så ser det ut som att man bara behöver ta några steg nedströms och några enstaka kast tills det small på igen. Så där ja. Visa upp han snabbt. Satan. Thank you.
efter att några laxar har stökat runt i poolen så brukar det hugga ännu bättre ibland. Och det dröjde inte länge innan Kevin var i fisk. Åh, ska vi se. Sådär, ja. Kevin tog en morgontrött fisk, lärdebarre. Satan så bra. Äntligen. Vad tog det där då, femkast? Ja, det tog inte lång tid. Oj. Du, ta oss. Våra vänner var i närheten och vi ringde upp dem och sa att de skulle komma och ansluta för att det här blev bara värre och värre. Så ja, nollan är spräckt. Ena Pelleman. Du, ta, kom ner. Kom ner snart. Vi får ju fisk på dina flugor för fan, så är bara att komma. Ja, men du, det blir bra. Vi är där om 15 ungefär. Oj. Med hela gänget samlade kring elden så njöt vi av augustisolens utsträckta strålar. Tillsammans så sjöng vi våra egna skrivna visor medan Simon hade whiskyprovning. Tyvärr blev han avbruten när vad Kevin fick syn på lax och utbrast. Pladusk! Men det fick Elias på benen. Solan, Albin. Det var en fisk där vid stenarna. Åh fy, åh fan. Varför är de så starka? Varför är inte jag vältränad? Nej, det är det som är roliga. Vänta, har du rullen nu? Den är skrikig. Ja, det är jädda. Fan vad kul att fiska gädda. Men så skojar, han vill ju aldrig upp. Albin, den är stor. Har han eller? Nej. Nej. Jag gillar att fiska lax nu. Nu. Ja. Kolla på det. Fan vad kul, eller? Ja, jävlar vad fet han är. En måttband på den här. Kolla den då.
Eller fattar du? Vad? Grattis. Och Pelle, Pelle flyga. Oh, oh, oh. Jag blir Var det coolt när du hade efter laxen, eller? Ja, det var Kevin. Var det coolt när du hade efter laxen? Jag hade en splasha. Uppe vid ytan? Ja. Mm. Fisk! Jag kommer, jag ska ändå fiska där uppe. Så. Ja. Vilket avslut på säsongen, va? Ja, men där ja. Nu du! Han tog nära land. Nej, han slapp. Ja. Oh.